vilket tal är x? Så vi måste först tänka att vi ska lösa den här med ekvationslösning istället. Varför inte, va? Den här är 3 ändå, så vi gör det. Men innan dess så tänker jag att vi ska använda dessa. Vi ser multiplikation, division och 1 där. Så vi har, om vi multiplicerar tal med samma bas, potenser menade jag, då adderar vi exponenterna. Men om vi dividerar dem, kom ihåg att vi pratar om samma baser, inte olika baser. Vi subtraherar exponenterna. Och det är också när följaren och nämnaren är lika. Då blir det a upphöjt till 0 eller 1. Okej. Som sagt, vi löser den här med samma sätt som vi har löst ekvationerna innan. Så att du lär dig också. Så har vi 7 upphöjt till 6. Multiplicera med 7 upphöjt till x är lika med 7 upphöjt till 10. Och då har vi 7 upphöjt till 6 och därmed x är lika med 7 upphöjt till 10. Det vill säga vi har 6 och därmed x är lika med 10. Alltså för den här ekvationen ska vara lika, vi måste ha samma exponent. Då har vi minus 6 där, minus 6 där. Då har vi, den är 0, x är lika med 4. Så vi har x är lika med 4 här. B. Så har vi 10 upphöjt till 9 minus x är lika med 10 upphöjt till 6. Så att den här ekvationen ska vara lika, så den här exponenten måste vara lika med 6. Så har vi 9 subtraherat med x är lika med 6. Så om vi adderar x där så undviker vi negativ, men om vi subtraherar 6 där, då har vi x är lika med, den här är 0, 9 minus 6 är 3. Så 9 minus 3 är lika med 6. Nästa. Då har vi, det här är multiplikation. Så har vi 5 upphöjt till x plus x plus x är 3. X är lika med 5 upphöjt till 9. För att den här ekvationen ska vara lika, så 3x måste vara lika med 9. Så vi har 3x är lika med 9. Så dividerar vi båda led med 3 som vi brukar göra. Så har vi x är lika med 3. Nästa, vi förenklar. 10 upphöjt till 10. 7 plus 3 är ju 10. Och sen x plus x är 2x, så har vi 10 upphöjt till 2x är lika med, som vi har sagt innan, upphöjt till 1 betyder 10 upphöjt till, nej, när vi har 1 det betyder det exponenten är 0. Det betyder att vi har 10 upphöjt till 10 subtraherat med 2x är lika med 10 upphöjt till 0. Så om vi löser den här med ekvation, jag kan använda med en annan penna därför att det blir nära C här. Så har vi 10 subtraherat med 2x är lika med 0. Ni ser det redan direkt att det är 5, men jag vill visa ändå. Så vi har adderat med 2x där, adderat med 2x,
så har vi 10 är lika med 2x. Dividera med 2, dividera med 2. Så att ni lär er hur man använder Ekholms lösning som ni har lärt er innan. Alltså, x är lika med 5 här.